Fräcka vrålåk och rullande legender lockar alltid publik. Däremot glömmer vi ofta bilarna som vi körde till vardags, brukskärrorna som, ska vi säga, satte Sverige på hjul på 50-talet. Det här har en del museer hakat på, bland annat Härnösands bilmuseum, och visar bruksbilar från de här årtiondena. Och på hedersplats så står en krockad Skoda 120 LS från 1978. Men varför visar man en kvaddad öststatsbil på museum? Jag har svaret, och jag ska berätta storyn som jag inte tror så många känner till. Det började en septemberdag 1978 på Gelleråsbanan utanför Karlskoga. Jag hade hyrt banan för att testa 25 bilar inför den kommande tv-säsongen med Trafikmagasinet. Numera har väl de allra flesta hört talas om älgtestet, men då var det någonting relativt nytt, och älgtestet kom att få en viktig roll den här dagen. Redan i mopedfart så slänger Skodan ut med bakvagnen, och när testföraren Björn Svaller går in i andra svängen, då viker sig bakhjulet in under karossen och fälgen skrapar i asfalten. Sekunden senare lägger sig bilen på sidan och rullar flera varv. Vi blev alla förvånade, för att inte säga förskräckta. Älgtestet, ja, det hade ju alla andra bilar klarat i 50, 60, 70 km fart, och här händer det i 30 km fart, alltså i mopedfart. Jag rusar fram till den rullade bilen och lyckas dra ut Björn genom den trasiga vindrutan. Sidodörrarna gick inte att öppna. Förklaringen till vurpan, ja, den låg i bilens viktfördelning, eftersom 120 hade motorn bak, precis som Porsche förresten. Men till skillnad mot Porsche så hade tjeckerna snålat in på säkerheten. Bakaxeln var bara enkelledad, och därmed kunde hjulen vika sig in under karossen vid avancerad provtagning. Avancerad, 30 km fart är inte avancerat. Vi redovisade det här älgtestet för fabriken, och några månader senare så kom han tillbaks med en, som han sa, förfinad modell som inte skulle kunna välta. Nu var den tjeckiska ambassadören och hela svenska motorpressen inbjudna till testbanan, ja, alla utom vi på Trafikmagasinet. En fabriksförare drog upp testbilen i 30, men istället för att runda varje kon som vi gjorde i Trafikmagasinet, så rundade han bara varannan. Importören jublade, bilen klarade ju testet med glans. Ambassadören lyfte på hatten, och alla trodde att det här med älgtestet, ja, det var ju historia. Nu skulle ingen prata om det mera. Tills en journalist, jag tror det var Sverker Dahl, höjde rösten och krävde att testet skulle genomföras på exakt samma sätt som vi i Trafikmagasinet hade gjort, med samma antal koner, samma hastighet och så vidare, och han begärde själv att få köra testbanan. Han fick låna nycklarna. Och det som inte skulle hända, hände igen. I 30 km fart så lägger sig bilen på taket, och efter att ha snurrat varv efter varv. Älgtestet fungerade alltså, men det gjorde inte de påstådda förbättringarna som Skoda hade gjort på den här modellen. Det sades att ambassadören kastade sig in i bilen och beordrade chauffören att köra raka vägen till ambassaden i Stockholm. Skodaförsäljningen i Sverige, ja, den upphörde helt, och det kom att dröja flera år innan man kom tillbaka med en förbättrad modell. Vi ska också säga att dagens Skodabilar inte har en skruv gemensamt med Skodan som välte. Ja, det här är alltså storyn bakom den skamfilade Skodan på museet i Härnösand. Nu tycker jag vi tar och tittar på älgtestet och vad som hände 1978. Trafikmagasinet testar Skoda. Året var 1978. Provet bevisade bilens dåliga köregenskaper. Låt oss då titta på Skodans väghållning. Ingångshastigheten i den här slalombanan är 60 km i timmen. Se vad som händer. Bilen pendlar allt mer och är till sist omöjlig att manövrera.
Det här var felet, en enkelledad bakaxel. Hjulen vek sig in under karossen, bilen blev som en pendel. Men nu är axeln bytt. Den är dubbelledad efter samma modell som flera bilfabriker har i väst. En snabb undanmanöver i 60. Ingen dramatik. Skoda har blivit en säkrare bil.